Hullulul, ladies plus, ladies friends. Det här är lilla färgjuten, den tyckaste i hela planet som det någonsin har funnits. Tja, vi... Men sluta nu, tyst. Tja. Mitt stora mål, det är OS i London 2012. Men jag samtidigt så värnar jag om miljön. Här börjar boken. Tjena man, jag heter Leo Razak, 22 år gammal. Kolla! Aj, men nu, jag klarar det! Hej, jag heter Mattias Klum. Så vi kör igång. Klara, färdiga, starta. Oh, nu är det 10 sek kvar. Jag flippar, det är Rickard, det är dags att vi drar. Snart får du se en video som är riktigt bra. Den handlar om saker som är viktigt idag. Det var allt från oss